Nej, så här är det. Nu sitter vi i Övik och har jobbat klart för kvällen. Och det är ganska tråkigt och inte ha någonting att göra. Så jag kom på en liten grej. Andreas som trimmar motorsågar och bygger skogsmaskiner och sånt där. Han bor ju här uppe. Jag tror att vi åker och hälsar på han. Jag har ju inte ringt åt han så att vi åker helt enkelt och överraska. Så att häng med så drar vi. Vi åker till Andreas. Ska vi se om Andreas är hemma. Jag tror att han kan vara i garaget. Hallå där! Tjena! Tjenare! Kom du och hälsa på? Ja, var i Övik och jobba så jag tänkte att Ja, vad roligt. åka och kolla. Tänkte kolla på skogsmaskin men den är inte här. Ja, den fick flytta på vinterförvaring ett tag för det var lite mycket sågar. Så den fick jag gömma sig i. Gå i det kan man säga. Ja, just det. Ja. För att så jag fick lite luft där. Jaha, okej. Ja, här står det med lite sågar ser jag. Ja, jag ska precis börja med en liten ekosåg igen. Ja. De har blivit populära så att... Ja, jag ser det. Men fan, det här är ju nyare. Nya sågar. Ja, det är helt nytt. Ja. Jag vet inte om vi nämnde det i förra filmen, men samarbetar med Mora Slipservice då. Ja. Så han skickar hit nya sågar och så optimerar jag dem då så skickar ut dem direkt till kund då. Ja, just det. Och jag tror vi nämnde det faktiskt. Jag har en liten aning. Så att och det har inte blivit färre sedan du var här sist. Nej, det har kan inte man ju det. säga. Du har haft att göra. Ja. Jo. Så att då jag får in en lapp då så kommer ett gäng kedjor och svärd och sånt där. Ja, just det. Och så lägger jag ut dem i svärden och grejer i rätt kartong. Och så tar jag dem i turordning då. Så när du ligger så här, du får väl hänga på om du vill. Ja, men jag kan ju Så tittar vi lite närmare. Ja. Det är en 25 kubiksåg som väger 3,2 kilo fulltankad med kedja och svärd och rubb och stubb. Ja, precis. Så att rätt schysst ergonomi och rätt trevlig. Så att nej men vi kör väl så. Ja. Så då får vi se hur det går. Ja, exakt. Men du har gjort om lite grann här också ser jag. Ja, jag har ju byggt en mer ergonomisk prototyp för att sitta bättre. Ja. Rakare i rygg och grejer. Ja, Han ska bli lite snyggare den där i framtiden. Men ja. nu är det rent bara Funktion. Och så har jag avskilt demontering och montering där jag håller på med de flesta sågarna. Ja. För att inte få slipdamm och sånt i. Det var nog så nära tidigare. Ja, exakt. Ja. Och där har någonting med tändningen att göra. Ja, det är tändspolen. Nej, de är otroligt lättskruvad. Ja. Så för eftermarknaden när det blir något fel på dem. För det blir ju fel på allt vare som man vill eller inte. Jo. Förr eller senare. Så kommer det bli billigare att laga dem. Än om man behöver ägna en timme åt att riva dem. Ja, exakt. Jag släppte direkt. Ja. En välriktad då. Ja. Då brukar den räcka. Det kanske syns att jag har gjort det någon gång förut i alla fall. Ja. Det ser väl ut som det är vana händer.
Ja, rekord är på 4,58. Ja. Men det tar vi väl inte idag när Jag står surra. Nej. Någon minut längre kommer nog att ta man. Ja, men du fick att göra sen det var sist i alla fall då. Ja, jag hade väl bra att göra då, men det hade inte blivit mindre i alla fall. Nej. Och, det kommer aldrig bli något mindre heller. Nej. Om man inte själv vill det då. Ja, det är svårt att säga nej ibland. Det går ju typ inte. Och ljuddämparen. Ja. Kan jag lite grann, jag också. Ja, det är bra att du... Nej, det är ju, allting är ju så litet på... När det blir så liten såg. Ja. Men det är ju riktigt smidigt när de är ny så här och aldrig startad. Mm. Det är ju som inga olja och bensin som behöver. Även om alla sågar som kom hit är med tom tank och så. Mm. Så har jag dragit runt lite grann. Ja. Så man slipper ju allt söl. Här under finns ett tändstift i alla fall. Mm. Ja, titta. Det finns 2 besvärliga skruvar på hela sågen. Ja. Och det var det där skramlet du hörde där ramla ner. Ja. Man kan nästan inte få ut dem utan att de ramlar ner. Nej. De håller insuget. Här kommer en till. Fantastiskt. Titta. Där kommer han. Den lilla. Ja. Det är ju stort. Ja. Jag vet inte, är det du som har stora händer? Ja. Nej, den såg inte så jäkla stor ut faktiskt, den där. Det är ju... Det är inte stort. Nej. Nej, det är lite... Små grejer. Ja. Så hur många kubik han var på? 25 kubik. Ja. Och 1,5 hästar ungefär ska de väl vara på. Okej. Och efter standardreceptet då blir det ungefär 20-25% högre effekt. Ja. Men på toppvarv då blir det dubbla effekten. Nej, det här är ju... Ja, det är helt otroligt att så här små grejer kan leverera som de gör. Ja, just det. Här vi sett väl... Vi flyttar oss väl till trimbänken och se hur jag går tillväga. Men nu ritar du av... Nu ritar jag så att jag ska veta hur jag ska göra. Ja. Så att det ska bli likadant, så att om du köper en såg eller om din granne köper en såg ska de ju gå så nära lika varann som det är möjligt.
Men de ena grannen vill ha lite värre såg då, hur gör du då? Ja, är det på ett kundrecept är det ju tråkigt, men Ja. Det är väl så det brukar bli, att grannen skickar hit en begagnad såg och så går den bättre när de kommer hem. Då skickar grannen hit också. Sen skickar den grannen sågen och så fortsätter det så där. Så är bollen igång. Ja. Sliter de där slipgrejerna? Ja, vissa stift håller ju rätt länge. Vissa modeller, de som heter tandläkargrejerna, de går ju lite oftare. Ja. Nej, alltså jag justerar ju insug och avgas och spol då, eftersom som jag vill ha nu. Ja. För det här kundreceptet, för att det ska vara bra gasrespons, ganska arg topp för att ha högre kedjehastighet vid kvistning och grejer. Ja. Och så inte ta för mycket liksom för hållbarheten utan att de ska liksom hålla. Jag har ju såna här sågar själv, då har jag ju tagit ut nära dubbelt så mycket effekt. Men det kan man ju inte hålla på med liksom Nej. åt vem som helst, hur som helst, utan det är mer, jag vill se hur mycket man kan plocka ut i effekt och hur länge det håller. Ja, exakt. Ja. Så att, här vi kör. Ja, gör det. Det går ju ganska bra när man har gjort rätt många av dem då. Ja. Och sen är det hela tiden återkommande varje vecka, så blir det att man minns ju hur man gjorde också. Ja, exakt. Ja, ja, det kallas ju för rutin. Ja. Nu ska vi svarva. Ja. Bytt med en liten större svarv som du var här sist då. Ja. Ja, det här är en rejäl pjäs. Ja. Nu ska elektrikern hit alldeles snart framöver och fixa elen och lite sådana där grejer, så det är väl inte riktigt optimalt att ha en arbetslampa, men det funkar tills nya belysningen är drag i alla fall. Den lyser ju i alla fall. Nej, jag tror jag stod bättre på den här sidan faktiskt. Ja, framförallt säkrare när man väl startar. Ja. Ja, så då kör jag med indikator. Jag gjorde en egen lösning och jag hittade en större modell i gömmorna så att man skulle se vad man gör. Ja. Enklare än att ha en liten en. Är det enklare med den här stora än... Ja, det blir ju så mycket enklare att se än om man har en liten. Ja, i och för sig. Det blir ju så mycket tydligare. Jag tänkte som på svarven. Vad är det som gör att man vill ha en sån här stor? Alltså framförallt var ju problemet
när man skulle göra större cylindrar med gamla svarven, det var ju nästan, jag fick inte plats. Nej. Jag har på att försöka hitta 0 nu. Ja. Nu svarvar man av för att man ska få Tajtare squishmått som man säger, men det är ju enkelt förklarat, det höjer kompression. Ja. Man trycker in mer i mindre utrymme. Ja. Så kan vi starta det här Åbäck. Vi kör ju bara en gång och kollar att jag är på exakt 0. Ja. Mycket blir det ta ungefär varje gång då? Det beror på vilken typ av såg det är. Ja. En del då kan man ta 0,1 millimeter och på vissa modeller då får man ta 2 millimeter. Ja. Så att men man siktar ju runt 0,5 millimeter när man är färdig. Och nu är det sista, det är fördelen, jag har ju matning och på tvär också. Ja, okej. Så då kör jag den baklänges. Ja. Så för att få den så slätt som möjligt kör jag med så jag matar själv. Jaha, okej. Sista findraget. Ja. Och sen när man måste alltid tänka på när man håller på med när du har, det här kallas ju kolvkjol, Ja. alltså kjol. Och tar man bort den, men inte den, då är det inte säkert att det är täta i packningen. Nej, okej. Så då kan man ha. Så då brukar jag köra lika mycket. Ja. Eller ja, lite mer. Bara för att vara säker. Ja. Och när det är så här tunt då går det ju så lätt. Ja. Här kan man manuellt köra med. Jag har inte dra igång den ens. Normalt sett så kör jag ju alltid med han igång, men Ja.
Det är ju lugnare så här. Ja, speciellt när man har besök. Ja. Den är känslig. Ja. Jo, när man ser ner på 0,04 millimeter och så där, då blir det lite känsligt då. Ja. Inte råka ratta för mycket. Har du förstört någon gång? Nej, faktiskt inte. Men det har varit sjukt nära. Ja. De såna här liten har inte hållit på att häva sönder, men någon annan har det varit riktigt nära när att det höll på att gå på tok. Ja. Men det lär väl komma när man gör bort sig riktigt då. Mm. Det finns ju risk när man gör samma sak flera gånger att man börjar på att tänka på annat då. Ja, visst. Sådär. Så, nu är vi färdig för montering. Är du nöjd? Ja. Ja. Ja, vi har ju börjat montera nu. Jajamän. Då, som de här, de vet jag ju. De är ju likadana. Jag har gjort så många så jag vet att tar jag samma då blir det rätt. Ja. Men jag tar ändå löthän och stick ner när jag har dragit ihop den. Och bara extra kolla. Ja, känner av. Och är det här snabbmått inom 004 rätt ifrån det jag vill ha. Ja. Då kan ju antingen vara lite mindre eller lite mer. Då är jag ändå nöjd för. Så då kollar jag det då med skjutmått då. Ja. Och nu ska vi väl vara hyfsat nära 05 om det här ska vara lyckat. Ja, 49. Så det är ju helt godkänt om man siktar på 05. Ja. Inom marginalen. Ja, 1/100 det kan man bjuda på. Så att nej, så då är det bara att göra Om proceduren. det är samma lika fast åt andra hållet. Ja. Och det är det här som brukar vara lite klurigt. Ja, på de flesta sågarna. Ja. För att många andra märken, då måste man bort med tank och allting för att komma åt en liggande motor på en sån här liten såg. Ja. Men det här kan ju nästan slänga in liksom det. Det är klick. Ja. Och så är det 3 skruv som håller den på plats. Ja. Skillnaden när jag monterar mot när jag river. När jag river då kör jag ju bara maskin. Men när jag kör montering så då kollar jag alla skruvar manuellt. För att veta säkert att det är gjort rätt. Så att inte maskin råkar vara slutström eller något annat så det drar. Ja. Men du behöver inte använda någon Loctite eller något sånt. Nej. Det sitter ändå. Ja. Lederna. Ja visst. Jo. Momentnycklar och sånt det behövs ju inte heller det. Det här är ett kolvstopp. Okej. Såna här är rätt bra för det är mindre risk man skadar kolv och cylinder och topp och allt vad det är. Ja. Det finns några här i järn också. Okej. Men då är det större risk att man skadar. Ja, men när använder man det där då? Kolv? Ja, men vi säger nu när jag ska dra åt. Nu vill jag ju veta att svänghjul är så mycket framåt som möjligt. För det är ju alltid ett litet glapp i krysskilar och sånt. Ja. För om det är mycket framåt så. Då kommer man ju både tända marginellt lite tidigare. Ja. Plus att när du drar i startsnöret så drar du ju här. Ja, exakt. Ja. Och då vilar han ju redan mot krysskilen. Då är det mindre risk att det kan lossna.
också. Okej. Så då håller jag så. Och så drar jag tills jag känner att han har nype. Ja. Sen snurrar jag tills han styper i kolvstopp åt det hållet. Sen finns ju såna här och olika tjocklekar och grejer då. Eller så kan man ju köra bladmått eller någon annan lösning. Vika A4-papper eller... Någonting som funkar. Ja. Lite pilligt där i alla fall. Ja. Men om jag hemma då, med min lilla Husqvarna, om jag skulle vilja få lite bättre effekt på den, är det någonting jag kan göra själv? Någonting, inte såna här, det här är lite för invecklat för mig så att säga. Men har man aldrig hållit på att trimma en såg så här, så förutom att man behöver något simpelt verktyg, alltså någon form av drämmel eller litet luftverktyg och något stift och sånt där. Så är det väl bara lägga ett gäng timmar på Google och YouTube och såna här grejer och se, ja men typ som på en sån här film liksom, hur gör man egentligen och vad händer. Men jackakolven till exempel då? Alltså, som man gjorde på moppen. Ja, alltså det är ju egentligen samma sak som och om man jackar kolven eller om man filar ur golvet på insuget, det är ju samma sak. Det ändrar ju duration på insuget. Ja. Så det funkar att göra så. Men framförallt liksom om man sitter hemma i snickarbo och känner att det är kväll nu ska vi trimma lite såg och ja, sådär. Då är det ljuddämparen som är det absolut enklaste att börja med. Ja. För överlag så ger det effekt på alla sågar att göra det. Ja. Man vill ju ha ett avstånd, det är precis som på gamla moppar och bilar när det ska vara brytaravstånd, fast det är ju mellan tändspol och svänghjul ska det ju vara avstånd också. Ja. Är det någon grej som är en sån här oh shit-grej som man kommer på när man nästan skulle vara ihop hela sågen? Att, ja, den här. Ja. Den har jag nog glömt 10 gånger. Det är en bussning till kastskyddshandtaget. Ja, okej. Och det är så lätt att den här har råkat ligga. Sådär. Ja. Och så, det där går så bra. Och så bara, typiskt. Då hittar man den där på slutet. Ja. Men det blir få gånger för varje såg jag gör som jag inser att jag har glömt. Det här är lite passform. Sen är det ju jätteroligt. Jag började ju, det var ju som en ren hobby bara. Ja. Och sen var det ju någon som ville att jag skulle hjälpa dem. Ja. Ja, men jag kan ju prova, men jag garanterar väl inte att det blir någon succé. Men det vart väl bra. Och så sen vart det en till och tyckte det var riktigt roligt. Ja.
rolig hobby. Och sen då började det här då, samarbete med nya grejer och... Ja, exakt. Ja. Men nu kom du i kontakt med Mora Slipservice då? Han tyckte jag hade en farlig kedja i bromsbänken jag har. Jag hade bara tagit en vanlig motorsågskedja, klippt upp den och gjort den till längden jag ville ha och satt ihop den. Ja. Och då såg han det på något inlägg jag la ut att aj, tänk om det går av. Ja. Så då hörde han av sig och så ville han, hörde du, får jag göra någon kedja av det som inte har tänder? Så du minimerar riskerna? Ja, det får du väl. Ja. Ja, så därifrån så vart det. Och då jag kan säga att de här skruvarna är lika besvärliga att få tillbaka. Ja. Man ska lyckas träffa där nere Ja. utan att de hoppar på sidan. Ja. Då är de ingen roliga att få ur in. Nej, då får man som... Sådär. Nu hade vi tur. Det är bara för att det är på film. De brukar kunna ramla emellan och då får man som... Ja. Ja. Ibland får man bråka lite innan det blir som det är tänkt. Varför de det gör också då? Är det någon klåfingrar som... Det är bara jag här. Ja, du kanske har varit här och stulat dem så att... Så det ska bli lite mera action än bara att det går på lätten. Ja. Ja, det är såna här dammtätningspluggar som sen inte ska komma in smuts vid. Undvika att det ska komma in smuts vid förgasaren. Ja. Täta så att inte varmluft ifrån fläkten och motorn kan komma in och... Det här är lite piller kanske. Ja. Det är ju det. Men som sagt, nu har man ju nästan drömt om de här sågarna ett tag så. Ja. När det har blivit så många. Kunder. Ja. Jag hade av ljuden här. När du var sugen på att filma så. Ja. Så vi skulle få vara ostört. Det funkar. Luftfilter och sånt, hur ofta ska man byta ett sånt? Alltså, Ja, det beror ju på hur skitigt det är naturligtvis. Men... ja, vi säger alla filter i princip går ju att dela på. Ja. För ska man blåsa ur det ska man ju inte blåsa skiten igenom. Ja, utan det vill man ju hellre blåsa från insidan. Ja. Så då kan man ju blåsa rent någon gång. Fast det är ju billigt att byta filter ofta. Ja. Istället för att man får in skiten i motorn. Ja. Då kan man ju fort skrota alltihopa. Så det är en viktig detalj. Ja, och framförallt ha koll på att de sitter fast i ordning och Ja. så att de inte ligger bara löst innanför i kåpan här. Då har de ju dålig funktion. Men som den här sågen, vart suger han in luften någonstans? Ja, under här Ja. suger han in till förgasaren. Det är justeringar in i minsta detalj. Ja, man vill ju ha hyfsat rätt elektrodavstånd. Ja. Här är det kartongsystem jag har, det är ganska bra. Ja.
för att när man river 10 sågar ibland i stöten då är det enkelt att de inte ramlar eller råkar åka in med varann eller något. Och så är det fruktansvärt bra stöd till de här då. Ja. Men då får man byta ut dem lite då och då, för man kanske sliter ut dem när man använder stöd. Ja, men det kan ju vara roligt det, ja. Men vart får du de här? Och på de här gör man ingenting med ljuddämpande? Jo då. Men jag gör det så att det inte syns. Ja. Ja, nu råkar jag få en buckla här. Ja. Jag böjer upp här och så justerar jag där inne och så Just det, böjer jag tillbaka. Har du några fler projekt på gång? Ja, förutom att leverera sågar så att alla ska få tillbaka. Ja. Få sina nya levererade och så där, så ska jag väl ta in snöslunga här som du såg sist. Ja. Eller en gång när du var här förut. Ja, precis. Ja. Den hade ju ingen färg på så lite andra små grejer. Så den måste ju in här nu i december och få sig en liten överlevnadsfix och piff up så att han blir fin. Ja, och funktionsduglig. Ja, förhoppningsvis kan väl fungera hela vintern sen. Det är ju, även fast det är så liten såg så är det justerbar oljepump. Jaha, okej. Och jag ställer alltid upp dem på max. Ja. Och sen tycker kunderna att det dräller för mycket olja när de väl har börjat köra med dem, då får de väl skruva ner då. Ja, exakt. Än att det ska råka vara att de går för snålt. Ja. Så det är bäst att kolla så att det är rätt koppling. Så att man inte har fel delning. Ja. Står det på den eller? Ja, det står ju 325 på den här. Och det är det vi vill ha. Jag har konstaterat att Origons Speedcut Nano är minst vibrationer och skär bäst. Okej. Och speciellt när det är så motorsvag, liksom 25 kubik, det är ju ingen större grej. Nej. Då är det bäst om det är en smalskärande som går lätt. Drar ju åt sig själv när man har drev eller när man har kedja och svärd på. Ja. Då drar ju kopplingen åt sig själv för det är ju vänstergäng. Men jag brukar oftast ge en liten dutt på så man vet att det ska sitta kvar tills man har startat den första gången. Ja. Så har jag ju. Det är ju ingen som behöver skicka hit någon såg med kedja och svärd. Nej. Bara för att mindre vikt i frakt och
Och så där, och sen att inte jag ska behöva nöta på deras utrustning när man provkör. Ja. Vart det mot rätt håll den här då? Ja. Ja, det ser så ut. Jag vart ju nervös när du sa sådär. Jag tänkte oj. Men det brukar hända ibland när man har bråttom då. Ja. Nu har det hänt. Det är väl inte jätteofta, men det händer ju att så där skulle det ju inte vara. Det är även den bästa. Vad ska man ha för... Hur mycket kan man dra i den? Man ska ju inte sträcka för hårt. Alltså, är det helt nya kedjor, då går de ju ut till lite i början. Då kan man ju försöka ha lite mer. Det viktigaste är att man inte kör. Och så sen kanske kedjan blir varm. Och så sträcker du kedjan ordentligt när han är varm. Ja. För då när kedjan blir kall igen, då blir han ju kortare. Och då finns att det här lite nu och då att vevaxeln går av. Aha. För att kedjan drar av vevaxeln. Den spänner så mycket. Ja. Och sen hänger jag fast gnistskyddet. Ja. I princip alla sågar som har gnistskydd, då moddar jag så att gnistskyddet kan vara kvar. Ja, precis. Ja. Så då hänger jag fast det så där, då ska de ju, när de får sågen ska de se in och fundera, vad är det där och var ska jag hänga den där så jag inte tappar bort den. Ja. De här små som går på recept, då kör jag ju inte alla i bromsbänken. Nej. Tror han startar? Ja, jag gissar på att han startar faktiskt. Jag också. Jag törs inte sätta emot, om man säger som så. Nej, då är det väl bäst att vi provstartar. Och se om, så vi får justera innan. Ja. Ja, den startade som vi trodde. Jaha. Det var ju tur det, så vi slapp skämmas. Så var det. Jag har inte skämt. Men jag hade. Så att nu är det egentligen bara att torka av. Montera av svärd och tömma tankar och torka av och så på med dekaler. Jajamän. Och sen packa och skicka till kund då. Ja.
Och då är han nöjd. Ja, så det här igen då kanske han får 4. Ja, härligt. Jag tänkte Mora Slitservice, har de någon hemsida som man kan... Ja, det är väl telefon. Ja. Och sen har de ju mail och de har så mycket att göra också så att de behöver inte hemsidan och sånt här utan alla hittar dem ändå. Ja. Det är djungeltelegrafen. Så. Exakt. Så att, nej, nu kan vi lägga den åt sidan. Och plocka nästa. Ja, det är bara att ta nästa. Ja, men tusen tack att vi fick se hur det funkar. Ja, Riktigt sväng. Vi lär ju synas igen. Det gör vi. Det har ju lite grann som händer framöver. Ja. Så att det kommer mer Andreas på kanalen. Helt klart. Ja.